Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Restaurang Sapore samt Epiroc. Ja, Elias, i förrgår gick vi ut med den härliga nyheten att du har skrivit på ditt första A-lagskontrakt. Berätta om den känslan. Nej, men såklart jättekul. Någonting man alltid har drömt om sen man var liten. Så nej, men kul att det första är klart nu. Du har etablerat dig på riktigt nu här under den här säsongen i A-laget. Kom hit till U16. Berätta lite hur den här resan har varit och hur säsongen har varit så här långt. Nej, jag kom hit vid U16-året och hade dig som tränare. Fick bra hjälp där. Sen har vi bara rullat vidare. Jag har haft många bra tränare och jag har fystränare som har hjälpt mig på vägen. Så ja, det var ganska bra. Den här säsongen då, hur har det varit att komma upp och spela med de stora grabbarna, Elias? Nej, det var väl en stor omställning från juniorhockeyn. Ja, allt går mycket snabbare. Större spelare, så det har väl varit en stor omväxling. Men man kommer in i det ju fler matcher man spelar. Från Hällefors, Elias, är du första spelaren från Hällefors och spela i SHL? Nej, det är jag nog inte. Jag vet ju att min farbror har spelat i SHL, så jag är väl inte den första i alla fall. Men det finns väl några fler i alla fall. Jag fick lite skit på Twitter. Jag skrev att du var Hällefors stolthet, men då var det massa som högg om att Torgny Mogren är ju faktiskt från Hällefors också. Är han större än dig? Ja, det skulle jag nog säga. Så vi har nog en bit kvar. Djurgården ikväll då på bortaplan i veckans första match. Hur går tankarna inför kvällens match, Elias? Nej, det ska bli en rolig match på Hovet. Försöka komma dit med en bra känsla, komma ut och ja, få en bra start på matchen och sen ja, rulla vidare därifrån. Du och Emil Larsson verkar ju ha en liten speciell relation. Jag vet att han hjälper dig mycket och sådär. Berätta om din och Emils relation. Ja, nej, vi brukar väl köra fys och uppvärmning tillsammans inför matcher. Sen brukar vi väl, utanför isen så brukar vi spela ibland lite tv-spel och sånt. Så nej, en bra relation och se fram emot att bygga vidare på den. Ryktas som att han gav dig en rejäl crosschecking igår på träningen. Ja, det stämmer. Så får ge igenom då. Härligt, Lia. Stort lycka till i kväll mot Djurgården. Tack så mycket.